Det är att silver I fristaden. Jag var I ypperlig form. Natten innan så kom Per-Olof Sjöstrand. In på natten och jag låg lite halvnaken och vaken. Och tänkte att sköttan också att man inte kan få sova så att man är laddad för morgondagen. Då den stora tävlingen skulle vara. Och jag fick starta och det flöt som rinnande vatten som man säger. Och när jag gjorde min sista övning före avslutningen som bestod I två flickflack, en frivolt på diagonalen som är 17 meter, så tänkte jag I mitt stilla sinne att nu mina herrar, domare, ska ni få se på avslutning. Och jag la in en extra flickflack. Tre stycken blev det och en frivolt. Och till min stora häpnad så tappade jag balansen och gjorde ett skridskoskär. Och det föll sig så att det gick utanför området. Och då tänker man, bara de ingen ser. Men det är ju det de gör. Det är ju fem domare och den högsta och lägsta poängen stryks. Och så återstår det tre domare. Och därmed så fick jag avdrag med några tiondelar. Och efter det så startade ryssen Tjukarin och han visste ju precis vad jag hade gjort. Och under tiden som han körde så tyckte jag att han blev feg I sina övningar för det gick så sakta. Men han var taktisk och han vann.
och jag blev delad två. Men jag grämer mig än idag över den missen. Och jag varnar alla idrottsmän för att vara försiktiga i sin uppläggning så att de inte hittar på att lägga in en extra övning eller ett extra moment. Tack för mig. Nej. Jag är 16, så jag kan inte säga något. Ja, gör
Men det var så i Helsingfors att Kaja-Lena Bergeus tog hand om medaljer. Flickorna fick ingen. Nej. Och i Mellemån är du som tog hand om medaljer. Ja, man fick ingen. Nej. Sen efteråt så blev det ju så att alla deltagare fick, även fotbollslag och så vidare. Och hon som satt och spelade piano fick ju också. Nej, Lasse, du har missuppfattat det hela. De fick inga enskilda medaljer. Det var bara en medalj som delades ut. Så att, hade de att säga det, tänk om Lasse Hildmar haft rätt och vi fått varsin medalj. Men det fick de alltså inte. Vi fick bara en. Och pianister fick inte heller.